Time to say goodbye, Madeleine. Bianca. Alltså, gåshud över hela kroppen. Alltså, folk får inte glömma att du är 15 år. Du har lärt dig det här på några månader på YouTube. Alltså, man bara, va? Du är helt sjukt! What a story! The first time we saw you had jeans on, and now look at you, full-grown opera diva. You are so beautiful, so wonderful. Oh my God, you made me cry. Alltså det här, det känns ju som att du klev in på den här scenen ikväll och gjorde ditt livs föreställning. Det måste jag säga. Alltså, det här var ditt nationella prov, kan jag säga, och du lyckades. Mycket väl godkänt. Shit. Och jag säger bara det här. YouTube-operasångerskan. Det är så mycket tekniska fel när du sjunger. Du andas på helt fel ställen. Du har ingen aning om vad man ska göra. Men när tonerna sitter, då är det diamanter och pärlor som bara faller i publiken. Du är redan en färdig diva. Vad fan var det dig om 15 år? Shit, vad bra du kom bli. Shit, vad bra du kom bli. That long day.